tre redaktörer har fått 20 000 var att köpa 90-talsklassiker för. De valde Volvo S80, Golf Cab och Audi TT. Men vilken är lättast att få tag på reservdelar till? Men den har skruvat fast den. Vi har lagt dit den. Alla skruvar. Där får du aldrig. Ja pojkar, då ska ni in här på den fantastiska anläggningen Biltema och ja, uträtta följande ärenden. Och glöm inte att hoppa på budgeten. Ska det här ingå i vanliga budgeten? Eller utöver budget? Snötdämpare, finns det inga snötdämpare? Det är Audi TT på Agarin Golf i och för sig. Det är nu det visar sig om man har köpt rätt bil eller Spärgfärg inte. Spärgfärg, vad är det här? Ska vi ha oljefilter men inte olja? Vi använder bara OKQ800, tänk på det. Aha. Två stycken för halvljuspassande strålkastare. Det är senollampor på den här, det kostar flera tusen. Det har inte jag råd med. Jag har råd med det. Jag har inte senollampor på din. Piece of cake, säger jag. Jag går in och handlar. Och ni har från och med nu 21 minuter på er. Eftersom vi nu har så ont om tid så hinner jag ju inte kolla färgkoden på min bil. Utan jag får gå på ett ögonmått här. 7336. Ja, vad tusan. Flamenco-röd. Burk och rör. Stump helt enkelt. Bakre ljud. Det finns väl ingen ljuddämpare till en sån här bil? Nej, vi hörde det. Det här är fusk. Köpa en Volvo. Finns ju allt. Finns ju på Biltemat. Finns det inte en enda del till en Audi TT. Bromsskivorna möjligtvis. De lär nog finnas. Jag går och helghandlar lite. Lycka till. Ja, jag har ju ingenting kvar på budget. Och dessutom finns det inga delar här jag kan köpa ändå. Och tändstift möjligtvis då. Ja. Det är lätt att se vem som har klarat sig bäst. Kalle är ute med hela listan avprickad långt innan tiden har gått ut. Ska vi se här, då är det registrering som en AFD. Komisk kombination i och för sig. Ja. Vi börjar med att kolla på bromsskiva. Och jag vet ju att det är... Fast solid är den inte. Jag har ju ventilerat på min bil. Det här är alltså små, den här kan jag inte använda. Det är 231. Det är tillbakaaxeln. Jag kör fram. Japp. Vi kollar om det finns något annat. Vad ska hända nu? Får Joakim och Fredrik revansch i nästa gren? Kommer de ens att ta sig fram till skroten? Varför försvinner det hela tiden emblem från Volvon? Fortsättning följer i nästa avsnitt av Klassikerkampen.